Så, vi är hemma igen. Kolla här, vilken surprise. Vilken surprise. Du är hemma från Afrika. Ja, fixa lite här hos dig. Nej men alltså, det är mysigt. Mysigt. Nej men det är så mysigt. Mysigt. Jag tror jag bor här hela veckan. Det tror jag också. Min kära storebror, han skulle bygga om hemma. Så att han flyttade hem till mamma. Fast han gjorde aldrig det. Jo, han bodde hemma hos dig förra veckan. Gjorde han? Ja, det gjorde han. Okay. Men sen så ska han helt plötsligt renovera. Så mamma har liksom fått flytta in. Han ska in renovera. Han har... Jo, men han har flyttat på det. Han har flyttat på det. Nu har vi ändå bestämt att... Nu har jag flyttat in. Nu har du flyttat in. Nu ska jag hämta min resa. För alltid. Ja. Nu vill jag ha kaffe. Jag vill också ha en kaffe. Jag ska ta en dusch också. Gör det. Nej men alltså hörni, jag tror inte ni förstår. Jag har ju bestämt mig. Kom ihåg, jag tog ett livsavgörande beslut, höll jag på att säga. What? Nej men... What? nej men jag bestämde mig för att ha lite ledigt varje månad. Kommer du det? Ja, just för det. Att jag har ju pratat med Emelie på Human Design. Och hon säger att jag som människa... Du behöver lite me-time. Nej men jag klarar liksom inte av att göra samma sak hela tiden. Och jag mår inte bra av det. Så jag måste liksom utmana mig själv till att antingen vara ledig eller göra någonting som jag behöver. Så du är en ovanlig människa? Jag är en manifestor och inte en generator. Vissa människor är generatorer. Ni som inte har talat om... Jag känner mig som en generator. Du är nog en generator. Ni som inte vet vad det här är, ni kan läsa mer i beskrivningen. Jag är besatt av human designer. Den här ringsignalen är så sjuk. Det låter som att hon är utomlands. Men jag har ju bestämt mig för att göra någonting varje månad. Förra månaden så när jag bestämde det här så kombinerade jag ju nyttan med jobb. Alltså jag åkte ut i skogen. Lärde känna två vänner för livet, Carl och Emil. Och den här månaden ska jag göra någonting bara för mig själv. Utan jobb. Jag ska alltså åka till LA. Jag har aldrig varit till LA. Jag ska åka till LA. Jag flyger själv på lördag. Och det är ju såklart inte annan vecka utan det är mamma på vift vecka. Och alltså för det första, jag alltså bara känner så här, jag har fan kämpat och slitit. Så jag ska kunna åka på såna här saker. Och jag är värd det. Jag tänker inte ha dåligt samvete för att jag åker iväg en vecka utan jag ska unna mig. Jag ska surfa, ta hand om mig själv, ta hand om min hälsa. För det är liksom det som typ är fokus. Från somras så började jag verkligen fokusera på att jag ska liksom må mitt bästa. Jag har börjat gå på ansiktsbehandling igen. Jag tränar varje dag. Sover 8 timmar. Äter inte så nyttigt. Men ni fattar. Och jag tänker liksom att in LA, I'm gonna be like very much LA. Surfakademin är ju också på plats. Så jag kommer ju vara där med dem och kunna hänga med dem hur mycket som helst. Så jag är inte själv liksom. Men jag vet ju hur bra jag mår av att surfa. Och jag känner mig så himla stolt över mig själv att jag åker iväg. Att jag tar tag i det här. Så jag tänker att vi ska packa lite. Och... jag har också bokat vad jag ska göra i december, hörni. Ni kommer svimma. Ska inte riktigt berätta det nu. Jag kan säga att det handlar om att jag ska bada i 3 dagar i Norge. Sen kan ni gissa vad jag ska göra. Och nu kanske ni bara, men det här är inget livsavgörande beslut och det här är ingenting som alla kan göra. Nej, alla kanske inte kan göra det. Alla kanske inte kan åka till LA en vecka mitt i säsongen. Men däremot så kan man faktiskt unna sig själv lite kvalitetstid och göra sånt som man verkligen mår bra av. Och jag känner att det är det som jag fokuserar på framåt. Jag har till och med kommit till en sån här conclusion att så här, just nu är jag så himla lycklig. En kille sa det till mig på gymmet, han bara, hur tusan ska du kunna träffa en kille? Han bara, ditt liv är ju redan 10 av 10 som det är. Det kommer bara vara ett störningsmoment med en man i det. Jag bara, så vet du, just nu älskar jag mig själv så mycket och älskar livet så mycket, så ja. Det ska vara en riktigt perfekt man för att det här ska liksom gå vägen, det kan jag säga. Alltså på riktigt. Vad gör man utan en Dyson? Vad sa du mamma? Ägg. Ja tack. Gärna, inte löskokt ägg. Så löskokt ägg för mig, jag vet inte. Jag har så här gammal fobi för det efter att jag var tvungen att dricka det på nollningen i första ring. Mamma, kommer du ihåg min nollning i första ring? Nej, jag har förträngt. Har du förträngt det? Vad var det? Jag fick bada i bajs. Åh fy. Ja, alltså de tvingade oss. Att man ska inte göra sånt. Nej, det var sista året, de fick inte göra det mer sen. Så jag fick aldrig göra det på någon annan. Nej, jag hade nog inte velat det. Nej, alltså vi fick på riktigt, de hade grävt en bajs och kissgrop. Fast det var inte bajs. Jo, de hade kissat och bajsat i den i 3 veckor. Och sen tvingade de oss att brottas i den, en mot en. Och den som först liksom fick den andra under huvudet, den vann. Men det är äckligt. Det är ohygieniskt. Och hygienisk och riktigt. Bra. Gud så gott. Häng. Du, vi ska göra något jättemycket. Vi ska gå på en liten promenix nu. Gud vad skönt. Prata om livet. Kom nu. Prata om det. Vill du ta ett ägg? Jo tack. Jo men det jag skulle komma med till äggen var att vi också fick dricka rå ägg i bajsgropen. Så jag trivs med dem hårdkokta efter det. Den här delen av videon är ett samarbete med Stronger.
Och jag är ju sjukt glad, för Stronger gör ju magiska träningskläder, magiska surfkläder. Jag ska ju till LA. Lay, lay, dina drömmar om LA. Men också så har de ju börjat med outdoor-kläder. Alltså lite dunjackor, perfekta kit liksom när man ska gå ut på en mysig powerwalk så här i höst. Eller typ köra moppe. Alltså jag kör ju den här jackan. Nu kanske ni tycker att det här är lite too much. Med koden Margot så får ni 20%. Men jag kan säga att den här dunjackan, mamma. Jag har kittat upp mamma. Kom, mamma har på sig likadan jacka som jag har fast i svart. Ja, jätteskönt. Vad det här gillar jag. Nu har ju du faktiskt en small på dig. Jag tror att du kanske ska ha en större. Jo, men jag skulle ju köpa en medium. Men hur skön är den? Den är jätteskön. Och vi har ju då likadana byxor också. Fast jag valde svart. Man kan ju byta. Ja, ja, man kan matcha dem lite hur man vill. Men jag tänker att du och jag... Ska vi byta en gång? Vi går på hösthus. Vi går på en höstpromenad nu. Vi kan inte stå här inne. Men de här jackorna är otroliga och jag måste säga sjukt bra pris. Så letar ni efter en höstjacka som både är varm, bekväm, snygg, passar till allting, både till vardags, till fest, till kväll, allt. Så är den här faktiskt otrolig. Så här ser vi ut som ett perfekt vandrande par. Men gud, matchar. Ja, det gör vi. Jag har ju pratat om att jag liksom nu tränar typ en gång om dagen. Och jag måste ju säga att nya träningskläder motiverar mig otroligt mycket. Jag gillar ju saker som är väldigt bekväma när jag tränar. Alltså jag vill inte känna att någonting kan åka ut någonstans. Och den här toppen är ju väldigt snygg alltså. Det här måste vara något helt nytt från Stronger. Jag som faktiskt har börjat tycka om att springa. Jag sprang milen häromdagen. Kolla vad fint mamma. De är lite... Den här tycker jag om. Jag gillar färgen. Vad finns det fler färger? Det här ska jag nu ta med mig till LA, till USA. Det är nog för varmt i LA för det här. Nej, men jag är ju kall efter valet. Men gud, hur fin är jag nu? Du är så fin. Ja, men jag är så nöjd med den här jackan. Jag tycker faktiskt att den blåa var finare än den svarta. Men det behöver inte. Den blåa är finare. Men jag gillar den svarta. För den matchar. Nu kommer vi. The minute that I saw you, I was gone. Så. Så kommer jag lyfta dig. Och så ska du luta dig framåt. Och så ska du springa i luften. Funkar det? Ja, det funkar det. 1, 2, 3. Du ska hålla i mig. Så koden är Margot och då får ni 20%. Så passa på att köpa era fina snygga dunjackor. Matcha eller inte matcha. Rabatten funkar då på hela sajten förutom det som redan är rea på. Och nere här i beskrivningen så finns alla mina favoriter. Ni vet, det finns ju paddelkläder, det finns allt. Så ni kan liksom bara unna er. Man ska ju unna sig träningskläder. Är det någonting ni ska unna er så är det träningskläder. Ikväll ska jag både dela ut pris på lärargalan. Det känns så konstigt att få dela ut pris till liksom Sveriges bästa lärare. När man själv liksom kanske inte var bäst i skolan. Du var inte så dålig. Nej, men jag... Du var bra i skolan. Ja. Tills du fyllde 16. Ja, men då var jag inte där. Nej. Jag luktar bara. Jag doftar. Lärargalan och på Spotify ikväll. Så jag ska springa mellan två ställen på mindre än 5 minuter. I samma kläder. I Kraxborg. Jag måste hitta en outfit som funkar både till en Sajas lärargala där jag ska dela ut pris och då till en festlig Spotify, nej, Netflix release. Ta något svart. Och vet du, Joel, alltså gåsmamman Joel, ja, som är med i Netflix-grejen, han kommer hälsa på i Sydafrika i år. Mm, vad skönt. När? Jul och nyår. Mm. Oh, förhoppningsvis. Någon gång där. Det beror ju på Jakob. Okay. Mm. Är han med i den här nya serien som kommer? Det är den vi ska kolla på ikväll. Den handlar om Spotify. Ja, det är på Netflix. Ja, ja, jag tror att det skulle till Spotify. Men det handlar om Spotify och det är Netflix-event. Det var kul. Det ska bli jättekul att se. Det här var. Ska vi dra eller? Det är lite synd att lära. Jag tror jag måste börja sminka mig och fixa håret. Jag går till lärargården. Det är jättefint. Jag måste lära mig ett manus. Så, jag är dunder redo att dela ut ett pris. Alltså, jag var ju kanske inte liksom... Tusan. Jag ska dela ut, bara jag som är suddig. Nej, men alltså nu är jag så redo, jag är så taggad på att dela ut ett pris. Och jag kanske inte var liksom mest taggad på att gå i skolan när jag var liten. Men jag önskar att jag hade varit det. Och jag hade varit det, tror jag, i alla ämnen om jag hade tyckt att lärarna... faktiskt gjorde som de skulle. Det är ju faktiskt eleverna som har veto i om ärarna
skött sig eller inte. Men ikväll tror jag att jag ska dela ut priset till årets fritidshemslärare. Och där har vi någonting jag alltid gick på. För att mina föräldrar var ju experter på att aldrig hämta mig i tid. Så jag tror att jag gick på fritids till stängning så ofta som möjligt. Men jag älskade det också. Men i alla fall, det ska inte komma sent. Så det är väl bara att dra. Pengar, plånbok, nycklar och mobil. Pengar, plånbok, nycklar. Pengar, plånbok. Samma sak. Ja. Kaptenen är. Jag trodde ju först jag bara kul kör Tadros här någon sån här hemlig grej liksom. Han har mygga på sig. Jajamensan. Så bara, han bara, nej, jag vloggar bara. Min kameraman är där borta. Jag bara, ja. Berättar han att han jobbar för polisen? Ja. Att han är buggad? Det ser ut så. Ja. Det ser ut som att du är buggad. Kolla där. Ja, det filmar inte mig. Jag vill inte vara med på kameran nu nämligen. Han är lite skygg på kameran. Ja, jag är aldrig med på kameran annars. Nej, precis. Kolla, du och jag var ute i skogen nu. Eller hur? Det var något att hänga med på. Tarsan. Och du har snott min bästa vän. Men jag gillar det. Jag gillar att, att det är så här Emil och du känns som att ni... Ni är kompatibla. Ja, men jag tycker det. Ja. Ni är lika liksom... Ja, men så här, sjuk i huvudet på ett bra sätt. Ja. Men du är varmt välkommen att hänga. Ja, jag är ju tyvärr platsar jag i den klubben förmodligen. Ja, du gör ju det. Carl är ju egentligen en tredje musketör, men han bor ju i Göteborg. Ah. Så du kan liksom bli inbjuden. Ja, han är så bra. Han ska du lära känna. Är det så? Ridtjej, så är det. Det är lilla men han ska sjunga. Ja, det här kommer bli en stark kväll alltså. Och du ska bara springa från gala till gala. Det är bara så här, rätt. Absolut, rätt. Och sen ska jag ta med dig. Det här känns som de gamla Snapchat-dagarna. Vet ni, det var så här det började. Margot sprang runt med Snapchat. Jag var så här, vad duktig du är som uppdaterar. Vem är du? Men det var så att du var ju verkligen först. Ja, jag var bra där. Det var liksom... innan ett barn ens förlöstes liksom. Ja. Vet du, på tal om det, jag har nog aldrig riktigt sett din förlossningsvideo. Så i helgen... Jag fick en reaktionsvideo. Nej, men så i helgen satte jag på dem. Du skämtar. Out of nowhere var jag så här, var tvungen att se. Och jag blev imponerad av hur... Ja, du är duktig, jag fattar att det var starten. Jag är bra på att föda barn. Du är bra på att föda barn. Väldigt bra på att föda barn, tack Andreas. Så, kolla. Okej, då kan jag öva på vem det är som ska... Så kan du läsa lite. Yes. Årets lärare inom fritidshem, Love Sunnerfors Girbo. Yes, enkelt. Love har bidragit till att göra fritids... Vadå, ska jag läsa allt det här? Man går dit. Nej men gud, ska Viktor klara av att läsa allt det här? Mr. Fluglesang. Ja. Titta. Kristin. Jag brukar liksom aldrig läsa innantill. Jag brukar skriva själv. Årets lärare inom fritidshem. Det är ju så fint att det är eleverna och juryn som har valt det tillsammans. Där har vi stjärnan. Oj, tack att du är här, det betyder så mycket. Är du nervös? God, men you are the superstar tonight. Ja, men jag är faktiskt inte så nervös. Jag känner mig så glad att du är här så du kommer att dansa. Nu är det dags. Ja. Uff. Dags för Erika på andra sidan. Jag tänkte att vi skulle börja snacka upp oss lite. Let's do it. Lycka till. Det är väldigt mycket text vi ska läsa. Det är mycket text vi ska läsa. Ja, det här kan vi göra. Våra prisolog blev jag bara, det är en uppsats. Men det kommer att bli bra. Man får ta det som det kommer. Ta oss som vi är. Ja. Linnea, ska du nu då? Ja, du. Har du kakor? Vad ska du? Jag har äpplen. Jag är hungrig. Är du taggad? Jag är skittaggad. Ja, vi är lite nervösa. Kommer du vara det? Det är bara jättemycket text på det bromet. Vi kanske inte ska läsa det. Ah, nej, ska vi läsa? Har du själv läst? Jag har inte. Men så är det såhär, motivering av livet. Oj, jag måste kolla för jag har inte läst det. Nej men, okej, hur känns det? Prova att läsa det. Det här kom som liksom lite kalvers. Men jag får ju liksom bara säga, förlåt. Jag har druckit bubbel. Förlåt, jag har inte gått till skolan. Jag hade ingen bra. En dålig lärare, ja, precis. Hon lär ut bra och förklarar bra. Så man förstår vad man ska göra. Och inte, men gud, det finns inga punkter. Det är som att jag har skrivit det. Noll kontroll, ingen punkt. Nej, det här blir bra. Linnea, ska vi säga henne eller den? Eller hon eller han? Han och hon och hem. Han och hon och hem. 100 år. De gick hem. Eller hur gick den? Nej, hur gick den? Liten. Du, jag var där idag. Kolla, det här är Mischas lilla bebis. Och sen. Vi vill se bebisen. Åh. Kolla här nu då. Jag har fått min mygga.
Myckan är på. Oj, börjar det bli varmt? Ja, men jag börjar känna att jag inte riktigt vet. Okej. Love har med sitt lugn och engagemang för sina elever gett dem verktyg att testa sina visioner. Han inspirerar dem till att ta vara på sina möjligheter, tro på sig själva, tänka nytt och upptäcka sin omvärld. Nej, inte Love, jag fick inte säga namnet. Jag sa ju namnet varje gång. Det gör inget som sagt. Det gör ingenting. Men det är så att du kommer. Jag sa verkligen fel i första gången jag sa. You had one job. Okej, du får sparken Margot. Ja, nu kan jag det här. Han har med sitt lugn och engagemang för sina elever gett dem verktyg att testa sina visioner. Han inspirerar dem till att ta vara på sina möjligheter, tro på sig själva, tänka nytt och upptäcka sin omvärld. Han! Känns det scary att köra inför live publik? Alltså, det som är tur är att det inte är på live-tv. Det har vi ju dansat i live-tv. Jo, tack. TV sänds det här. Nej. Men Kristina, hon är proffs på live. Det här är ju live proffs. Du gillar live, eller hur? Jag älskar live. Ja, bästa som finns. Och vi går live om 3, 2, 1. Adrenalin-junkie nummer 1. Exakt. Gillar du live? Lime. Vad sa du? Live. Ja, men det är lite läskigt där ju. Lite läskigt. I sitt arbete ser han varje individ och ger dem de verktyg de behöver för att fortsätta sin skolgång. Utvald av Sveriges elever vid Lärargalan 2022 tilldela Love Sunnefors Girbo det här priset som årets lärare inom fritidsen. Så, då drar vi. Vi ses sen. Ja, nu drar jag. Bra jobbat, Margot. Ja, det var så kul. Hälsa alla, tack. Det sjukaste av allt är att där är konserthuset och hit ska jag. Alltså, vem gjorde den här logistikplaneringen? Den personen är ju... Ja, det var ju en jätteslump såklart. Men från Hötorget till Sergelgatan 2, jag trodde liksom att jag skulle behöva åka taxi. Och nej, jag kan till och med gå i klackskorna. Tjena, vi är här på premiären av The Playlist. Ganska fett, vi ser hur mycket kändisar. Okej, nu ska vi se. Här har vi Joel, The Movie Star. The Movie Star, wow. Och där är du. Där är han. Jag ser inte så jätteglad ut. Nej. Nej. Men du ser lite småsugen ut på någonting i alla fall. Kolla här. Är du nervös? Nej, nej. Ja. Det är ju inspelat klart. Jag kollade fans här utanför då. Är det mina eller dina? Wow, någon dag. Wow. En dag. Vacker dag, Joel. Tomorrow. Max bakom kameran, om någon undrar. Men jag är också lite taggad på den här efterfesten. Ja, jag ska göra det. Det är därför jag är. Sköter jag mig? Ja, jag brukar sköta mig gärna, faktiskt bättre. Jag blir så stressad. Ja, men du blir alltid lite småstressad när jag är med. Ja, men du står ju så nära. Det är bara småstina lite. Ja. Skrattar åt mig bakgrunden liksom. Men det var fett kul. Det var kul. Det var jävligt roligt. Nu går vi på bio. Space och den här världspremiären av The Playlist. Jag heter Roger Matthew och kommer från Netflix. Det är mina kollegor jobbar med våra nordiska serier. Vi är fruktansvärt peppade. Kanske lite nervösa, men snart ska vi göra.